jag tror att jag skriver texter på ett sätt som passar mig då. Mm. Jag tror att jag kompenserar för allt jag inte får sagt också. När jag är bland folk, jag pratar så sakta och så letar så mycket ord och tar så lång tid och sådär. Så jag försöker kompensera det med mina texter på något sätt. Att där ska jag få... Där är ju musiken så fruktansvärt stark, tycker jag. Mm. Den slår ju alla andra konstformer. Ja, men det gör den, tycker jag. En text kan ju vara väldigt konkret, men en musiken är väldigt associativ och tar med en till världar som man kanske inte visste att man hade. Men... Ja. Ja, man har ju förstås det lilla liksom, trumfkortet att man kan lägga ett A-moll på under, liksom, under en bra rad. Alltså det är ju, ja. Det är ju faktiskt...